Hejsan allihopa, nu ska vi göra en video och det här är min pappa. Tja. Och vi ska kolla om vi är smartare än femteklassare och det är ju ett program men det finns liksom på internet också. Du kan ju klicka om du vill för du är nämligen. Ja, då tar vi musik då. Och du måste klicka ner, du kan inte bara okej. Okay. Du kan läsa upp. Vilken visa har samma melodi som gubben Noak? Det är väl Björnen som har gubben Noak, gubben Noak, gubben Noak. Ja, lätt vidare. Naturvetenskap. Vilken av följande planeter har längst omloppsbana kring solen? Merkurius, jorden, Venus eller Mars? Venus. Japp. Va? Mars? Venus är längst bort. Nej, det var han inte. Just det, Venus är innan. Ja. Du säger det ju bara. Ja, men det förstod jag förstås. Men jag litade på det. Naturvetenskap. Var ligger Stillhetens hav? På månen. Mm? Eller var det på solen? Nej, på månen. Inte solen. Nej, inte solen. Gå vidare. Biologi. Vilken spindel lever vilt i Sverige? Tarantell, korsspindel, svarta änka, goliatspindel, korsspindel. Då kör vi på den. Det låter bra. Visste du den? Jag hade gissat på den. Jo, men det tror jag. Och sen har vi geografi. Tänk om vi klarar det. Mm. Vilket land ligger i Skandinavien? Nej. Estland. Norge! Jag funderar på Norge också. Finalfrågan. Gör du beredd? Visa frågan. Som vilken bokstav ser de fem starkast lysande stjärnorna i stjärnbilden Cassiopeia ut? Kan du den? Nej, men jag tänkte att du borde kunna den. V skulle jag kunna tänka mig. Ett W alltså. Varför just det? Det blir liksom, eller blir. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det är ju fem på de andra också, men jag... Det finns ju sådana stjärnbilder som ett W, men de andra... S låter ju svårt. Jag ska gissa på V, men har du någon annan? Nej, jag har ingen. Nej, vi tar V då. Det blir fel om det blir fel. Ska vi köra litteratur där först igen då? Nej, nu kör vi högst upp. Fast då blir det ju svårt att klara dem på... Ja, men då kör vi den ordningen då. Börjar på svenska då, eller? Ja. Vad av följande är en preposition? Hos. Det låter bra det. Vad betyder en liten svart fyrkant på strecket i notskriften? Ja, men det tror jag känns som paus. Slut! Vi körde det här förut och då... Nej, men och då var det så här, fick vi den frågan och han hade ingen aning. Men jag sa paus och då var det där. Tar vi litteratur då? Ja. Vilken sorts fågel visar sig den fulla ankaren i H.C. Andersens saga vara? Det var en svan. Mm, där kör vi. Han visste inte. Tur att jag är här. Men du sa ju ingenting. Du bara, Nej, det sa du inte. Vilket djur går inte i ide under vintern? Brunbjörnen, huggormen, hermelinen eller igelkotten? Ja. Matematik. Vilken siffra är 10 kamrat med 5? 5. Du tvekar du där eller? Det visste jag inte. Men, det var ju jättelätt. Dela ditt resultat på Facebook, ja. Nej, du delar väl på din. Nej, det är du. Biologi. Vilket djur får larver som kallas maggot? Kan du det? Jag ska gissa på flugor. Aha. Fjärilar får jag vanliga. De är inte larver. Maggot. Nej, jag tror att det är flugor. Ta flugor då. Visst ja. Ja, då är det ju så du gör. Kan jag se så? Jag tycker vi ska ta någon av religionerna. De är bra att bli av med båda de två. Hur många centiliter? Ja, du, hur många centiliter blir det om man blandar 4,3 i vatten, 1,9 deciliter juice och 4 centiliter karamellfärg? 40 centiliter karamellfärg. Men vad, 4,3 blir det 4 deciliter? 4 liter? Ja, 4,3 liter och så 0,19 liter och sen 0,04 liter. Så man kan göra om till centiliter då? Till det. Mm. 4,3 är 5. Det där är ju 40. Nej,
40. Jag kan. 5, 4, nästan 5. Så det måste ju vara något som slutar på 9. Nej, nej. Ja, det var jävligt snabbt. Alltså det suger! Ja, men jag nej, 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 nej! Ja, han gör inte så vad det var. Det är så gott i varmslicken. Men litar du inte på mig? Nej. Men jag tänker ju i alla fall lite grann. Ja, nej, du är bara... Bra tänker man. Dusch! Bra tänk. Vad vill jag absolut inte ha nu då? Musik, litteratur, rättstavning, historia. Vill du inte ha det? Svenska vill jag inte ha. På rättstavning. Hur skriver... Ja, men jag sa ju att jag vill inte ha det. Hur skriver man jag köper rosa lakan på engelska? Det är inte den för det är baj. Sheets är 2 E. Men alltså, kan du lyssna? Jag pratade faktiskt. Ja. Den. Ja. Jag hade bättre argument än dig för det. Såg jag sådär? Nej, det såg jag inte. Vilken ton är den översta och nedsta strängen på en gitarr normalt stämd i? Jag vet inte. Kopiera. Men tyst, jag kan här. Vilken ton är den översta? Ja, och nedersta. Nedersta. Det är inte E, det är inte A. Det är inte C, jag tror det är G. Nej, det är E! Just det, är E-mål som är. Just det, bra att du trycker för det. Det är E-mål som är 2 sådär. Och sen har vi E så, men det visste jag. Det, ja, det är ja, lugnt. Ja, ja, det märkte jag. Så. Ja, märkte jag. Haha! Ja, tack så mycket. Ja, det var första och sista gången. Nej, det ska vara mer!